Matte 2. Och då undrar de, är x är lika med 10 och y är lika med 20 en lösning till ekvationssystemet? Och då har vi vårt ekvationssystem här. Skriv ner, x är lika med 10, alltså siffran 10. Och y är lika med 20, alltså siffran 20. Och skulle det här vara en lösning till det här ekvationssystemet, ja då ska en vänsterled om likhetstecknet var lika mycket som högerled. Så då byter vi ut x mot en 10, y mot en 20. Och så ser vi, blir det lika mycket på vänster sida som på höger sida? Och då gör vi det. Då tittar jag först på den första här. Y är ju 20, så då sätter jag in 20 istället. Är lika med 50 minus 3 gånger. Istället för x sätter jag en 10, så 3 gånger 10. Så 20 är lika med 20. Och det stämmer ju i det fallet. För 50 minus 3 gånger 10 är räknereglerna. Multiplikation går före subtraktion. Så 50 minus 30 som är 20. Så där stämmer det. Men det måste också stämma i den här nu. Så då byter vi ut y mot 20 och x mot 10 i den här också. I den andra alltså, i den. Och då får vi att 20 är lika med 12 plus 2 gånger 10. Och 2 gånger 10 är 20. Så 20 är lika med 12 plus 20 som är 32. Men 20 är inte lika med 32. Så det är ett nej där. Och då brukar man dra ett streck över lika med strecket. För de är inte lika med varandra. De är inte samma siffror. Så nej, här är inte x är lika med 10 och y är lika med 20. Är inte en lösning till detta. Nu kollar vi på nästa. Gör på samma sätt. Vi byter ut x och y mot våra siffror. Och då får vi ju 10 plus 2 gånger 20 som ska vara lika med 50. Och här får du inte bara köra från vänster till höger, utan här måste du tänka på räknesätten först. Multiplikation går före addition. PDMAS är det. Kolla i så fall på en genomgång på räkneordning om du inte riktigt har koll på det. På min hemsida dallesmatte.se gör jag det. Går jag igenom det. Här i alla fall 10 plus 2 gånger 20 är 40. Och det här är 50 och det är precis vad som står på höger sida om likhetstecknet. Så 50 är lika med 50 och den stämmer ju den första där nu. Men nu måste vi också kolla så det stämmer i den andra. Då byter vi ut bokstäverna mot siffrorna. 2 gånger 10 plus 20 är lika med 40. 2 gånger 10 det är 20 plus 20 som är 40. Och ja, 20 plus 20 är 40. Och det står ju 40 på höger sida om likhetstecknet också. Så det här är också ett ja. Så det här är en lösning. X är lika med 10, y är lika med 20 har en lösning till det här ekvationssystemet. Nu skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock så gör du om den om en stund.